De senaste åren har jag träffat NHL-stjärnorna i deras svenska sommarparadis. Nu ska vi se hur de har det på andra sidan. Du kan inte bara gå i sådär. Åh nej. Hur deras vardag ser ut som proffs. I världens bästa hockeyliga. Här tror jag. Vi är framme. Det här är en sån ny grej att alla har sån här övervakningskamera. Tjena! Är det bra? Det är bra själv. Bra, kul att se dig. Detsamma. Ska jag få en sån här så vi hör vad du säger. Men du, vad fint du bodde här. Ja, tack. Har du bott länge? Nej, inte så. Det går in på 3:e veckan nu eller någonting sånt. Hur stort är det? Oj, det vet jag faktiskt inte. Det är 8,800 square feet tror jag. Jag vet faktiskt inte. Det räcker för er två. Ja, vi är bara 2 stycken. Så. Ni kommer se det när vi går runt i huset sen, så kommer ni se det. Det är många rum som Ommöblerade? Ja, som är omöblerade, och våra möbler från lägenheten har inte riktigt fyllt ut allting. Vi väntar fortfarande på väldigt mycket möbler. Men det här är någon så här bara för vardagsrum eller? Ja, men det här är väl ganska vanligt här i USA med ett litet formal living room med. Sitter man och tar en drink och väntar Ja, på men dem det som kan det vara. Ja, exakt. Det är här man tar in gästerna innan de får komma in i köket. Så här får de sitta och lounge lite. Nej, men det blir väl. Här är det ganska skönt på morgonen. Jag sitter ofta här på morgonen och dricker min kaffe, för här är det morgonsol också. Jaha, sitter du och solar här inne i soffan? Så här sitter jag och tar en liten morgonkopp. Tar det lite lugnt. Vi väntar fortfarande på lite fika coasters. Shit, vad fint. Ja, tack. Ja, här trivs vi jättebra. Så det var väl egentligen det här som vi blev lite förälskade i från början. Just att det var så stort, ganska mycket ytor. Här kan vi ha liksom hela laget över på Super Bowl eller vad det nu kan vara och hosta. Oj, har du fått rosor? Nej, de där köpte jag till. Det är du som har gett? Jag har gett dem. Fan fin du. Ja, jag försöker vinna lite poäng ibland. Vad hade du varit borta länge då? Det där var faktiskt när hon fyllde år förut. Så det var en liten grej. Ditt första hattrick? Ja, det var mitt enda också. 2023? Ja, förra året mot Tampa. Förra säsongen i mars. Fan, du som har så mycket poäng, har du bara, eller bara? Ja, bara ett här. Jag gör inte så mycket mål. Jag försöker, men. Passa hela tiden. Ja, exakt. Du är så svensk. Man är så svensk. Man får börja trycka dit lite baller istället. Här är baksidan eller? Ja, här är baksidan. Så inte jättemycket har hänt här än. Vi har en liten utedel. Soffan är från lägenhetsbalkongen. Så vi tänkte vi. Du får köpa någon del till det bara. någon där har vi lilla cold tuben som. Där ja! Ja, alltså, den är ingen flashig, men den funkar utmärkt. Det var så galet när vi flyttade in från lägenheten. Då tyckte vi att vi hade en stor köksö i lägenheten, och så kom vi hit. Och våra tankar blir alltid bara så, vad ska vi göra med allting? Liksom, vad ska vi göra med alla lådor? Vi har ju liksom ingenting. Det fylls ju knappt ut någonting. Men. Alltså det känns som du är sjukt mycket ordning och reda. Jo, jag gillar ordning och reda. Och jag tycker att det hjälper mig lite i vardagen också. Speciellt när man reser ganska mycket, att det inte blir stökigt. Och man vaknar på morgonen och det är disk överallt. Och det är liksom, jag tycker det känns väldigt ohockeyspelare. Det känns som att hockeyspelare annars är lite så. Jo, så kan det vara. Sen jag tycker det här är lite roligt. Det här är vårt bord som vi hade i lägenheten. Jag har faktiskt aldrig suttit här. Det är några rum i huset här som jag tror jag aldrig har gått in i någon gång. Det här är ju ena trappan som går upp. Så den går ju upp till ena vingen. Och den stora trappan där borta, den går upp till vårat sovrum. Så vi är på olika delar av huset. På ringa då till andra vingen? Ja, exakt. En walkie-talkie. Vad heter de? Har du döpt dem eller? Nej, jag har inte döpt dem. West och East Wing. Ja, du får West Wing eller något. West Wing. Nej, jag är West Wing. Jag kommer om 10 minuter. Hallå, Jesper här. Kom. Hallå, var är du någonstans? Kom. Västra vingen. Kom hit. Kom. Det här är ena gästrummet. Det här funkar bara typ som ett rum där vi har lite skor som vi använder utomhus. Och det. Alla våra sovrum har sin egen walk-in closet och badrum och dusch. Ja, det är skönt. Och det är ju ganska onormalt mot i Sverige. Att alla sovrum har. Det är ju skönt, då kan alla gå upp och pissa på nätterna. Ja, exakt. Ja, men det är ganska skönt när
Om man har familj som kommer över från Sverige och de är lite jetlag och de vaknar tidigt. Det här är egentligen bara garage. Här, får vi titta in? Ja. Och en Volvo. Såklart, det måste man alltid ha. Alla har Volvo. Man måste ha Volvo. Vilken bil åker mest i? Porschen, oftast. Om det inte är så att det regnar eller snöar eller någonting sånt, då tar jag ofta den andra. Men ofta så tar jag Taycanen. Det där är en hybrid? Elbil. Helt el? Ja, 100% el. Ja, då är laddstation. Ja, laddstation. Så här har det inte hänt någonting. Shit, vad stort. Ja. Vad ska du ha här nere? Så här är vår ena fotbollsplan. Nej, ska jag. Nej. Så här var ena tanken att inne där skulle bli, om vi inte gör det utomhus så skulle spa-anläggningen bli här. Okay. Med bastu, dusch, kallbad, någonting sånt. Jag har såna här infraröda paneler som man får så här infrarött ljus på sig också. Tänkte vi ha en sån station där. Det blir någon typ av tv-yta här med någon större soffa där man kan ha typ en sån, lite sån här typ man cave-aktigt. Om det är någon som spiller så bryr man sig inte. Det är någon lite äldre soffa eller någonting som man bara kan sitta och halvslagga i och man kan ha gäster i. Och det är svinbra ju. Folk vill sitta och dricka bärs eller vad de nu vill ha. Badrum, dusch. Och här inne kommer egentligen gymmet bli. Så här har det inte blivit någonting än, men här kommer det bli med golvet, lite spegelvägg, det ska komma upp hantlar, lite fästen, lite olika stänger och lite sånt. Men det här var jag tidig med i alla fall. Det här var en av de första grejerna jag köpte det huset. Pingisbord? Ja, jag vet inte varför. Jag hade bara en tanke att nere i basementet så måste jag ha pingisbord eller så måste jag ha typ ett pool table. Vi har nu knappt gått igenom halva huset, men jag känner att vi redan behöver en liten paus. Så jag har gått 4000 steg. Och vad är bättre pausunderhållning än en liten utmaning? Jag tänkte att vi kan, det såg så fint ut, vi kan spela lite landhockey. Ja. Och sen tänker jag att det är alltid ett straff till. Då känns ju den här cold tubben som det känns som att den står ganska bra där. Ja, fast du gillar det där så egentligen är det ingen straff för det är bara för mig. Ja, men det gillar vet jag inte. Jag var ute och kikade på den i morse och det var 1 grad så. 1 grad? Det är kallt där. Man tycker att det är ganska gosigt att ligga kvar i sängen, det är varmt och skönt. Men då man säger åt sig själv, då är det bara rakt ut på med tofflorna, på med ett par bra brallor. Det blir lite som nästan en meditation. Reglerna i utmaningen är simpla, men straffet är brutalt. Jag var faktiskt här i morse och faktiskt slog sönder isen, för det var faktiskt is här i morse. Först till 3 mål vinner, och för varje mål man släpper in läggs 1 minut till i isbadet. Du har gjort det med det? Ja. Det gjorde jag i förrgår. Förloraren får alltså per automatik 3 minuter i 1-gradigt vatten. I solidaritet får dock vinnaren bada minst 1 minut, även om man håller nollan. Det finns ju en sak man måste ha när man ska spela. Kolla här! Är inte det här så jävla mycket amerikanskt det kan bli? Oh! Fan, det här var ju grymt ju. Kolla här. Kolla. Jag backar bort. Nu har ju du gjort upp banan för mig här i framtiden. Jag tar hit hela laget och så kör vi. Här kommer ju våran försäsong vara sen. Är klubben alltid så här träfflande eller är det special? Nej, det här är mitt eget grip som jag tycker om. Det är som en... Den är inte ja. så glid. Det heter tic-tac. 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 Burr! Jag fryser redan. Åh! Nej! Där kommer första. Yes! 1 minut. Börjar du frysa nu igen va? Jag måste dansa där. Nej! Det är helt omöjligt! Nej! Så det känns sådana här FIFA Street-regler när man måste lägga sig ner när man blir tunna. Vad här då? Yes! Nej! Var det game eller? Det är varm i alla fall. Ja, exakt. Nu har vi värmt upp. Nu är vi tillbaka på, det här är ju våran vinge. Så
Det där rummet som är här uppe, där min tröja hänger. Just nu har vi det rummet lite som typ... Jag kallar det typ mitt recovery room. Men här är typ ett rum som det här brukar vara typ det första rummet som jag kommer in på morgonen oftast. Okej, du går upp och kör här varje morgon? Men det gör inte alla NHL-spelare? Nej, det tror jag nog inte kanske alla gör. Men sånt här är grejer som jag försöker vara noggrann med. Vart kommer det ifrån? Har det alltid varit så eller? Jag har väl alltid varit intresserad av det. Men sen har jag väl alltid varit noga med att och intresserad av vad kan jag göra för små grejer för att alltid få den där extra procenten. Vad är det här för något? Det är en rödljuspanel, så den skjuter ut egentligen infrarött ljus. Det finns ju något som heter infraröd bastu och det är egentligen till för att du ska egentligen svettas inifrån istället för att det är en vanlig bastu där du börjar svettas på utsidan egentligen och du bara börjar rinna svett. Det är egentligen, ska man säga, det är väl typ blodkärl och sånt som börjar egentligen svettas och expandera som kan rehabilitera sig snabbare och vakna. Jag har träffat många hockeyspelare genom tiderna. Ja. Det är ingen som har... Men nu är allting egentligen bara egentligen liksom skyfflat in. Ja. Det ska bli intressant sen när jag verkligen har struktur på allt och gymmet är klart och spat är klart och det. Och man kan bli lite mer organiserad med allting så pass med. 63? Ja, ingen aning varför. Jag fick det från training camp när jag startade. Ja, det är bara... Så vi hade så att om det var jag tror att det var tredje runds pick i draften så fick du nummer 30-40. Var det fjärde rundan så fick du 40-50. Och eftersom att jag var sjätte runda i draften så fick jag 60. Och så. Vad fick du så sent? Många var ju tveksam på min size. Ja, just det. Det var ju den som många tvekade på. Många möten som jag hade var ju mycket att men varför ska vi ta dig när vi kan ta någon som är 1,85, 1,90. Ja. Det var så? Om de är lika. Ja, det var många. Så rakt ut? Ja. Jag tror att det var ett av lag. Jag tror att det till och med kan ha varit Buffalo eller någonting. Det var så mitt 7:e möte eller någonting där de hade sagt någonting om size och då sa jag ja men ta den stora spelaren så kommer ni ångra er eller någonting sånt. Så jag sa det till Buffalo. Vi får se, de kanske ångrade sig, det vet jag inte. Jag har inte pratat med dem än men... Du måste ringa upp dem. Ja, jag får ringa Dahlin och fråga om de ångrar sig. Ja, så tjena, kan du höra med? Här är våran soffa från lägenheten som vi egentligen bara trycker upp här. Vi visste inte var vi skulle ha den. Här är väl tanken egentligen att, för det här är de 2 sovrummen som är egentligen gästrum bakom här. Så det här blir väl egentligen typ ett litet extra vardagsrum. Men det här är de ni kör som gästrum nu eller? Det här är de som vi kör som gästrum och det är egentligen inga möbler som är inne till de här alls. Nu är det bara egentligen sängar, sängbord. Mattor har inte kommit, byråer har inte kommit. Men alltså det är så extremt stora rum här. Ja, de är ganska stora. Alltså det här, du får ju plats med en till säkert. Ja, jo. Är det du? Nej, det där är Nico och Jack. Jag får faktiskt min bubblehead för första gången i februari i år. Är det sant? Ja, helt galet. Det är lite go att få en Jo, faktiskt. Så det här är lite det större gästrummet. Så här är det ändå en lite större säng. Lite brum, som jag sa, mattor och allting kommer in sen. Är det här också ett rum? Fan vad rum det. Ja, just det, det här är ett rum. Här är jag sa det till Nicole när jag var här inne idag, för jag var här inne och flyttade runt lite grejer. Jag sa det, jag tror att det här är första gången jag är i det här rummet. Är det här den andra trappan? Det där är den andra trappan som går ner, ja. Jag ska kolla vart Nicole är. Nicole? Did you go down? Nicole? Hello. Hi. Så nu kommer ni komma in till troligtvis det tommaste rummet i hela huset. Och det är faktiskt vårt sovrum. Så här har vi bara sängen. För här väntar vi på mattor, loungestolar som man kan sitta och göra typ en liten läshörna. Så här är egentligen det tommaste. Och Det var extremt fint. ja, det här är jättefint. Det här rummet älskar vi. Med balkarna och ljusgrejerna och just hur ljus det är inne. Mysigt alltså. Ja, så det här tror jag tror att när vi har fått in alla grejer och det börjar bli lite mer hemtrevligt så kommer det nog bli jättemysigt in. Hästens? Alltid, det måste man. Sov man bättre i hästens? Det tycker jag. Det är nog, om jag ska vara ärlig, den bästa investeringen jag har gjort. Det är nog väldigt mycket saker som jag hade sålt innan jag hade sålt den där.
Det där är det bästa som finns att komma hem från roadtrip och lägga sig in där. Det här är ju det finaste man kan ha. Det här är ju Sverige, alltså hästen. Badrum. Så det här är... Det är ändå en jävla drömkåk, det får vi ändå säga. Eller? Ja, vi trivs jättebra än så länge. Duschen, ska du duscha hela laget också? De här? jag tar hit boysen och duschar. Du kan sitta liksom fyra ja. Har du alltid så här fint hemma? Ja, till större del så är det faktiskt ganska fint hemma. Otroligt. Nicole är också väldigt duktig på att organisera och sådär. Här är våran closet. Så jag får ju typ ångest för att du har sån ordning. Nej, vi har faktiskt ofta ganska ordning. Så det här är väl egentligen hennes sida på den sidan. Hur träffade du henne då? Vi träffades genom gemensamma kompisar på en middag i New York. Vi har varit tillsammans i nästan 3 år. Men vi snackade lite om det här med att de filmar alltid när de kommer till hallen och går in. Mm-hmm. Känner du press runt det att du ska vara finklädd varje gång du... Nu har det väl blivit så att nu har man ändå spelat några år och att man inte riktigt bryr sig. I början så tyckte jag att det var jättejobbigt. Eller säger de så här, fan nu kommer Bratt, han kommer samma kostym 3 gånger i år. I början av min karriär där jag tog på mig en kostym, gjorde en riktigt bra match och så kom matchen efter så tänkte jag tar nog på mig den där kostymen igen. Och då tänker man ofta om man har varit på roadtrip att boys i laget ska säga hörru, nu har jag haft på den där kostymen 3 matcher i rad. Liksom, vi har varit på roadtrip i 6 dagar nu, du har haft på den där i 6 dagar, nu får du ta och byta. Så då har man absolut tänkt tanken. Det här var 2 av de kepsarna som jag fick och som jag hittade på isen när jag gjorde mitt hattrick. Så en av dem var en jersey caps och en var någon som slängde ut en Sverige-caps. Helt ny också? Helt ny. Och det tyckte jag var... Det måste vara någon som har haft med sig den här? Det måste vara någon som har haft med sig och hoppas att man kanske signade eller Victor Hedman kanske skulle ha signat, för vi var i Tampa. Men så gjorde jag väl ett hattrick och då tänkte jag, det är ju Jeppe svensken som slängde ut en Sverige-hatt. Så det tyckte jag var lite roligt. Så den tänkte jag, det ska vi göra något kul med. Ja, vi kommer nog alltid spendera tid i Sverige. Det tror jag nog alltid. Men sen beror det på. Just nu så är jag alltid i Sverige på sommaren på grund av att jag har så extremt bra träning med fys och is och familjen är där. Och, men sen så får man ju se, liksom, blir det med framtiden med barn förhoppningsvis, ja, men då går barnen i skola och sådär, så får man ju se, då blir det väl alltid lite annorlunda. Allting ändras väl lite då får man väl egentligen ta det så som det kommer. Här har vi 1 grad. Okej, men upplägget är att jag ska ge 3 minuter. Och du, jag antar att jag är i först, eller ska du gå i först? Du kanske går in och värmer direkt när du har varit i sen. Ja, det spelar ingen roll egentligen hur vi gör. Jag kan gå i först om du vill, eftersom att du kommer att sitta längre. Men jag kan gå in och hämta en jacka då, eftersom att jag är klart. Ja, ska jag starta då? Ska du visa hur man gör? Men här kör du varje morgon? Det är din morgonrutin? Det blir väldigt ofta. Kanske inte alltid på matchdagar. Du kan inte bara gå i sådär. Du måste låta lite och... Men du måste... Hur känns det i kroppen nu? Faktiskt ganska skönt. Ja, men det gör jag inte. Det är panik. Det är friskt, man får vara ute. Ja, men sluta. Det är så skönt ändå. Men så här kan man sitta på. Men nu har det gått 1 minut snart. Nu kan du gå upp. 3 minuter kommer kännas för dig, tror jag. Men... Ja, vi får se om jag klarar det. Så farligt är det inte. Här kommer det inte vara något problem. Här kommer du klara dig bara. Men det är jobbigt när du och vi bara gick i det där sådär. Det var det jag ville göra, för jag ville visa att så farligt är det inte. Nej, men då så kommer jag i. Jag kommer skrika och hyperventilera. Ska vi dra eller? Han springer runt där uppe och berättar för sin flickvän hur skönt det var att bada. Sjuk människa alltså. Jag ser på bilen så drar vi, skit i det där. It was actually quite nice to take a bath. Nej, det var det inte. Kan mässa han sen vi drog. Okej. Åh! Kom igen nu. Har du tiden eller? Ja, jag har redan startat. Ja, det
det. Inget problem alls. Bastun hade ju varit skön ändå. Ja, det är svårt att andas. Fan, det ser riktigt bra ut ändå. Tänk dig då när du kommer ut här 06:37 på morgonen. Frusset, det är kallt, man har sovit med fönstret öppet så man är redan kall från att ha sovit och så ska du hoppa i det där på morgonen. Men då står kaffen och väntar på dig. Du har ändå gjort det i... Du har ändå gjort 42 sekunder nu. Va? Ja. Inte mer? Långt till sjukhus. Men vad tänker du på när du sitter här? Hitta ett lugn. Oh! 1 minut och 12 sekunder. Ja, annars då? Skinnet lever nu. 3 minuter. Härligt. Åh, kolla vad skönt. Jag har ingen känsla i det. Alltså helt röd. Faktiskt jävligt stopp. Det är jävligt bra jobbat. Du, det var kul, eller det var skönt. Det var faktiskt skönt. Ja. Men det är sjukt att jag fryser inte nu. Nej, Nu känns det som att nu blir man ganska varm. Men du, jag går in och tar en dusch. Ja. Men jag säger tack som fan. Ja, det var Tack för det här. Svinroligt. Tack Ja, för det du. är roligt. Tack för Ska allt. du testa mitt lilla badkar också? Kolla där. Min dåliga hy, alltså, jag reagerar inte bra på det här. Alltså det är svårt att böja benen.